Jag vet att det inte bara handlar om oss. Men det känns så. Det har ju ändå pågått i snart en vecka. Hade jag bara varit beredd hade jag kunnat hantera det bättre. Bidra med mer värme, liksom. Kanske ska tända ett ljus till. Tur att det fortfarande fanns ljus att köpa. Och vi har ju en batteridriven radio. Förhoppningsvis kommer vi få svar.